välkomna tillbaka till en ny video. Jag håller på att dammsuga här som ni såg. Mitt rum har blivit jätteskitigt sen Harry var här. Alltså det är fullt med hundhår överallt och det är smutsigt och det är äckligt, så jag känner att det är dags för mig att dammsuga mitt rum igen. Ni anar inte hur tomt det är utan Harry nu. Alltså jag är så van att det ligger en liten parvel här i sängen, och varje gång jag står och redigerar så vänder jag mig om ibland och bara ska liksom kolla på Harry och bara åh mysig mys, och så bara han är inte där. Och sen så står hans matskålar och sånt kvar med lite mat och vatten. Nej. Om jag ska vara helt ärlig så känns det faktiskt väldigt tomt utan hunden, för att alltså det blir ett så stort sällskap. Alltså jag är ju aldrig ensam, och nu bara första natten själv utan hunden. Jag är så van att han kommer och lägger sig typ på mig, vilket har varit lite jobbigt, för att jag har lite svårt att sova och jag måste liksom ha space. Och han skulle alltid ligga på mig, inte så här bredvid utan på mig. Och varje gång jag liksom bara knuffar ner honom för att liksom han ska ligga bredvid mig istället, så bara han bara nej, och så bara lägger han sig på mig igen. Så det var lite jobbigt att sova, men jag kände i natt att bara jag saknar det. Jag ska i alla fall fortsätta dammsuga mitt rum här. Sen så ska vi faktiskt ner och tvätta lite kläder. Dammsuga ut klart. Nu tycker jag att vi drar ner och tvättar lite kläder. Vänta, jo, tvättmedel får med. Så där. Vad gör du? Jag ska tvätta, vet du. Du vet, det finns någonting som heter tvätta. Har du gjort det förut? Aldrig, jag har en tvättbil som kommer hit och hämtar. Jävlar vad mörkt det var här. Kasper! Hej, god morgon killen. Åh, du är också söt. Åh, du är så söt. Jag tycker inte att Konrad var tillräckligt exalterad över snön som har kommit, så därför tänker jag att vi gör en replay från igår och kastar en ny snöboll på honom, för han står där nere i köket och lagar hamburgare. Får du kolla på den här? Två dagar. Hello! Välkommen hem till mig! Det var fint då! Ja! Nu är Marielle äntligen här! Första gången som jag ser huset, det är jättefint. Ja, men visst är det, och visst är det större än vad det ser ut på bild och film och så. Det är jättestort och det är liksom, vad heter det, djupt också. Det är inte bara liksom brett, utan det är liksom jättestort när man kommer in åt alla håll. Och vi ska ju podda idag, det är därför hon är här. Mm-mm. Vi har inte bestämt vilket datum podden kommer än, men det blir väl någon gång i slutet av januari. Mm. Vi borde hinna, vi borde hinna få upp det i slutet av januari i alla fall. Just det, Moa, jag har en inflyttningspresent till dig. Va? Ja. Till mig? Så då ställer jag ner er här. Åh, så vacker, kolla, den är silvrig. Den glittrar. Ja, fint. Den luktar också. Ooh, rosa papper, you know what I like. Yes. Jäklar vad det luktar. Nej, men alltså. Vad söt. Ja, men gud. Jag tycker det passar dig jättebra. Kolla vad jag fick. Först ett doftljus här. Det. Åh, gud vad det doftar gott. Mm. Passionsfrukt, mango och orange. Och så står det love is in the air. Ooh, jag har ju sett att du har den här hemma. Ja, bredvid sängen. Mm. Den luktar jättegott verkligen. Mm. Och den är vegansk. Mm. Det är jättebra. Alltså vad söt. Kolla, en bild på oss två. Och så en liten ram. Åh, den måste jag sätta upp någonstans. Ja, den får stå här i fönstret. Där. Åh, beautiful. Tack så mycket. Nu ska vi podda. Nu ska jag ha massa saker att berätta. Så här pratar jag när jag är normal. Och så här pratar jag när jag är normal.
Nej, vi har aldrig några. Hello, hallå. Hallå. Jag undrar om jag kan sitta så här och om det blir bra. Men då sätter jag på vår, så börjar vi direkt efter jag har spelat upp det. Kära församling, hjärtligt välkomna till Bikten med Moa och Maria. Kasper, har du mysigt där borta? Åh, så mysigt. Han håller åt mig innan jag kom hit. Ja, men nu går det bra. Vilken liten hår. Åh, vad tänkte du säga där? Horse. Oh my alltså, freaking god, vad är det här för video du håller på med? Först snöboll och nu hjärtattack, vad händer? Jag var bara tvungen, jag såg dig sitta här och du hörde inte ens att jag kom, så jag bara, jag måste. Nu har jag beställt pizza här, fan vad gott det ska vara. Pizzasalladen såg lite tråkig ut. Men vänta, nu måste du visa om, vad har du bredvid, har du börjat med något annat innan? Ja, jag började knapra på en liten chokladboll som jag fick av Letarsen. Men ja, jag var inte så jättesugen på det. Oh my god, du ser ut som en helt annan människa nästan. Vad fint. Gud, du är så vacker, Emma. Fast det blir så när man lockar, det blir mycket kortare när man lockar. Ja, det blir alltid så. Men är det till Niklasen nu? Eller jag menar till... Kom nu då, jag måste alltid censurera dig. Lägg. Det går bra nu. Lägg. Där! Åh, duktig! Sitt. Sitt ner, är du snäll. Vacker tass. Jo, duktig! Ja, duktig! Two hours later. Jag, Emma och Konrad ska dra till affären nu och köpa lite saker. Jag ska bland annat köpa en pulka för jag tänkte att imorgon så ska vi ut och köra pulka eller någonting. Det vore skitkul. Jag tänkte det är så mycket att skrapa, det är nog bara att ta bort allt snö, tror jag. Ah, det här var kallt! Då har vi precis kommit av till och kommit i, va? Egentligen skulle jag vilja göra det här idag, men nu har det blivit mörkt. Det går inget bra att filma det då. Så jag tänker att vi gör det imorgon istället, men jag ska se om vi kan hitta någon pulka att köpa. För att jag tänkte dra med hela gänget ut imorgon och åka pulka, för det tror jag är jättekul. Kul. Den här. Jag ska köpa den. Den luktar gott. Om ni förresten undrar vem min pojkvän är, så är det den här grejen. Gå in på Emma och Kondas kanal för att se liksom vem min pojkvän är, men det vet ni. Pulkor! Oh my god! Coola! Pulkor! Vad är det här? Ja, det där är såna, de där är ju roligare för de glider man ju på som f***. Jag köper någon sån här. Ja, jag tycker vi gör det. De här var ju fett coola. Ja, Emma kan åka båda på den här. Nu grönskas det i tavens fram. Nu toftar det på liv. Undrar vad de tyckte om min sköna sång. En sköklapp, eller nej? Nej, det här är... Världens största stekspade. Jag plockade på mig de här, som jag tyckte var snygga. Men nu hittade jag rosa för f***. De här är ju mycket, mycket bättre. Beautiful. Jag kom på den briljanta idén att göra en fruktsallad idag. Det låter nice. Jag tänkte att vi lyxar till det idag med lite blåbär. Kolla här. Vilken bra idé. Miljökyl. Köp nu, ät snart. Och då antar jag att det är så här varor som snart går ut. Alltså, smart. Du plockar på dig bollar som vanligt. Ja, alltså det här är Emmas favoriter. Alltså jag vet inte hur många såna har du ätit sedan vi flyttade hit, tror jag. Jag vet. Alltså ni är säkert mer än 10, tror jag. Nej. Skulle inte bevåna mig. På 2 veckor, det ja. Hoppas jag verkligen inte riktigt om dagen. Vi hittade fler pulkor här. Jag plockade på mig en sån där, men den här var f***ing snyggare. Jag tar den här för den var mer färgglad. Vad byter jag? Släpp. Släpp för f***ing. Men vad var den här för? Ja, där hängde den. Kolla, de sitter fast allihopa. Hjälp. För er som har missat så har Tutti Frutti tagit bort gelatin i sina godisar. Vilket är jättenice. För gelatin är så onödigt.
sådana här godisar åt man ju när man var när man var liten. Men nu har jag sett att de har gjort veganmärkning på dem. Det är ju asbra. Vegan, fast här har vi också, jag tror de här var också det. Nej, vegetarian. Nej, vegetari. Va? Det står vegetarian. Nej! Nej! Alltså, jävla växellåda. Alltså, om ni har sett den här, den är helt trasig. Man växlar och så bara, den funkar inte. What? Han har fött sitt barn nu! Nej! Jo! Oh shit, grattis! Grattis, Jackie! Oh my god, nu! Ja, en liten flicka! Nej, vad gulligt! Ja, jag vill säga grattis, Jackie, du är så himla fin! Puss! A few moments later. Nu har jag skurit upp frukten och så här blev det. I den här är det blåbär, jordgubbar, banan och vad heter det här? Vindruvor. I den här är det vindruvor, blåbär, honungsmelon, jordgubbar och äpple. I've got this feeling. I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Vi har fått en ny liten kille på besök här. Oh, hallå. Dexter. Är du hos mig? Oj, är du hos mig killen? Det är så att vi driver värsta hunddagiset här. Men det är nämligen så att, som jag nämnde tidigare, så har min kompis Jackie fött barn precis. De har haft lite problem med sin nya bebis, så de var tvungna att stanna på sjukhuset en natt och en dag till tror jag. Så hon frågade mig ifall jag kunde vara hundvakt och passa deras lilla Dexter här. Lilla Dexter och Joel. Honom har jag träffat många gånger förut, så det är liksom inget nytt. Och hon hade verkligen ingen annan som kunde ta hand om honom de här dagarna. Så jag ställde upp. Det passar ju perfekt nu när Harry precis har lämnats tillbaka. Så då får jag mitt lilla hundmys ändå. Och då får jag mitt lilla hundmys. Det enda jag är lite orolig för är att den här jäken förmodligen kommer snarka. För det som inte vet vem Jackie är, hon brukade fixa mina naglar förut. Och vi har ju känt varandra alltså, i säkert 3 år tror jag. Vi lärde känna varandra genom YouTube för att hon driver också en YouTube-kanal. Jag kan länka den här nere i beskrivningen. Och hon är en av de få som jag faktiskt kommit väldigt nära här på, alltså genom YouTube och så. Jag tänkte avsluta den här vloggen nu, klockan är sent och jag ska se till att redigera den så att den kommer upp imorgon. För att idag la jag inte upp någon video för att det var kaos. Alltså det var kaos. Jätteroligt att ni kikade in idag i alla fall. Och jag hoppas att ni kommer tillbaka tomorrow. Så ses vi imorgon. Bye bye. Va Dexter? Är du en liten korv? Är du en liten korv? Åh vad vi ska mysa du och jag.